Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör det själv instruktioner. Vi håller på med en serie här på kanalen, grundkurs i stickning. Och det här är video nummer 2. Så i förra videon så visade jag hur man lägger upp maskor när man påbörjar ett arbete. Och jag har nu 12 stycken maskor här på min sticka. Och dagens video går ut på att jag ska visa hur man gör rät maskor och rät stickning. Och det är den enklaste varianten som man oftast gör, skulle man kunna säga. Om man jämför med virkning så skulle det väl motsvara fasta maskor ungefär. Så som sagt, jag har alltså 12 maskor här. Jag har använt mig av hjälpstickor som ni ser. Det är enklast om man är nybörjare, men om ni inte har några så fungerar det givetvis bra med vanliga lösa stickor. Då ska vi se, när vi virkar så ska vi alltså föra över alla maskor från den vänstra stickan till arbetsstickan. Och på vägen hämtar vi upp garn så att det liksom blir, det ökar i höjd. Så vi håller tråden på det här viset över vårt pekfinger och vi har hela tiden pekfingret bakom och ovanför själva arbetet som vi håller med våran tumme och de andra fingrarna. Nu ska vi hämta upp här med arbetsstickan. Så vi petar ut det så att det är precis på änden här på den vänstra stickan. Sen går vi alltså in under. Sen ska vi hämta upp garn. Nu blir det här en ny maska som hamnar på den högra stickan här, på arbetsstickan. Sen drar vi bara av den maskan och drar åt. Det här får man insnitsen på sen så att man hela tiden drar åt liksom automatiskt utan att tänka på det. Men det är viktigt att man drar åt lika hårt hela tiden, precis som när man virkar, så att det ska bli jämnt. Sen tar vi nästa här, så vi sticker alltså in under, bakom, hämtar upp garnet bakom och drar framåt. Vi kan hjälpa till att skjuta bort den här vänstra stickan med pekfingret för att det ska bli lättare att få av den. Och för över till arbetsstickan. Så här enkelt är det alltså. Inga konstigheter. Så det här kallas alltså för rätmaskor. Så om ni följer en stickbeskrivning och det står en rätmaska eller två rätmaskor så ser de ut så här. Och resultatet som blir kallas för rät stickning om man bara använder rätt maskor då. Det finns ju även avvigmaskor och ett vanligt sätt är ju att man gör varannan rad så att säga. Men om man gör bara rätt maskor så kallas det rät stickning. Så där, nu är vi klara med den första raden här. Vi har nu fört över alla samtliga maskor från den ena stickan till den högra. Nu vänder vi på det här, precis som vi gör när vi virkar. Så vi vänder, det hamnar nu med baksidan mot oss så att säga. Och nu blir det här våran nya. Det högra blir den nya arbetsstickan. Så nu ska vi göra exakt samma sak. Och i och med att vi har vänt på det så blir det ju nu. Det här kommer ju se ut. Alltså varje rad sen när vi ser hur arbetet ser ut. Det blir ju liksom varannan om ni förstår vad jag menar. Om man vill att allting ska se likadant ut. Då får man göra varannan rad räta och varannan avvig. Eftersom vi fortsätter här med räta maskor så ja, ni får se när jag har kommit en bit så kommer ni förstå vad jag menar.
Så jag fortsätter på samma sätt här och ni ser ju att jag har ju fått in snitsen här så det går betydligt fortare. Så det här är ju någonting som bara går av farten när man väl har kommit in i det. Så där, nu är rad nummer 2 klar här. Så nu ser ni här att rad 1 och 2 skiljer sig åt i utseende, givetvis. Så där, vi ska titta lite noggrannare på här exakt hur det ser ut. Så det här bildar nästan som ett V-mönster skulle man kunna säga. Och på den andra sidan så ser det ut så här. Det blir liksom små maskor på, ser ut som stygn nästan, på bredden liksom. På det här viset. Så det här är avvigsidan skulle man kunna säga. Och det här V-mönstret är rätsidan. Om det är så att ni håller på med stickning själva och inte är nybörjare så får ni gärna skriva i kommentarerna här, kommentarsfältet, om ni har någon input, kanske någonting ni vill säga eller om ni har några tips och förslag på sånt ni vill se att jag gör videos på framöver här på stickningstemat. Okej, vi ska fortsätta. Så vi vänder igen här och påbörjar nu rad 3. Så samma sak igen. Våran högra hand här, arbetsstickan, är nu tom och vi ska då föra över maskorna en och en. Så tricket med rätmaskor är ju egentligen att man, där man liksom sticker ner stickan. Att man liksom går under och hämtar upp bakom. Och när jag visar avvigmaskor så kommer ni förstå skillnaden. Så där, ännu en rad. Så där, nu har jag kommit en bit här och nu kan vi faktiskt ta oss en titt på exakt hur det faktiskt ser ut nu när vi har gjort rätstickning. Så om jag, det här blir väldigt, väldigt elastiskt när man stickar. Så om jag liksom drar det här nu på längden så ser ni det här V-mönstret eller de här V-formationerna som är typiskt för rätstickning, karaktäristiskt för rätstickning. Och på baksidan här har ni de här stygnen som går på bredden skulle man kunna säga, eller ja, vågrätt helt enkelt. Och om vi drar lite här så ser vi de här vena emellan, så det blir ju varannan. Det är alltså varannan rad rät maska och sen blir det ju avvigsidan som är mot oss. Men som sagt, när man gör bara rätt maskor hela tiden, då kallas det alltså för rät stickning och det kommer att se ut så här. Och jag hade ju gjort 12 maskor här som jag hade lagt upp. Det är det som är bredden. Så om ni vill virka någonting eller sticka någonting, förlåt, en halsduk eller liknande, så får ni här en uppfattning om hur brett det är då. Givetvis beror det också på hur grovt garnet är och vilken storlek vi har på våra stickor. Okej, det var väl allting för dagens video. Så rätmaskor är alltså det klassiska, det vanligaste så att säga, det mest basic. Så i nästa video kommer jag visa hur man gör när man maskar av ett arbete. Så häng kvar, glöm inte att prenumerera på vår kanal och tryck på den lilla ringklockan så får ni en notifikation när vi lägger upp någonting nytt på kanalen.
Så tack för idag och vi ses nästa gång. Som sagt, skriv gärna i kommentarerna om ni vill se något speciellt på kanalen här i framtiden.